Jag hittar den här in på toan. Är det något ni tar hand om eller? Nej. Hittar den på toalett? Vilken toalett? Borta i samhället. Men ska du ha den här innan? Ja, jag har den. Den går kanske att äta. Martin, vi har lagt till kvällen. Varsågod. Vad fan ska vi göra med den här? Har du hittat den på toalett? Det är inne på Staffans kontor. Ja. Hur fan är kvaret va? Vad kul det var. Hur fan vad det luktar! Ja, fan vad det luktar! Får man hittelön eller? Ja, du kan få den till kvällen. Ja, ja. Vad fan gör jag? Det är det jag kan inte göra.